Nyanländ. Serien som guidar dig genom Sverige. Idag ska vi prata om barns rättigheter och föräldrars skyldigheter gentemot barn här i Sverige. Därför så har vi med oss två experter. En är Anneli Örling. Du är kurator på BRIS. Berätta, vad är BRIS för något? BRIS är en barnrättsorganisation och vi jobbar för att stärka barn och ungdomars rättigheter i Sverige. Det gör vi genom att opinion och påverkan, men också genom vår stödverksamhet där jag jobbar som kurator. Och där svarar vi i telefon, vi chattar och vi mejlar med barn och ungdomar. Och vi har också ett forum där barn kan skriva till varandra. Och hos oss är alla barn anonyma. Vi kan aldrig se varifrån man ringer eller varifrån man chattar. Och vi kan heller inte ta reda på det. Så oss kan man vända sig till om man vill prata om något. Och vi har också en vuxentelefon dit vuxna kan ringa om man vill prata om barn. Om man har funderingar som förälder eller har en anhörig man undrar över eller så. Och vad brukar barn och unga höra av sig om? Det kan vara allt ifrån kompisar och fritid till skolan och stress eller sorg eller kärlek eller att man känner sig ledsen och deppig och inte vet varför. Eller för en del så handlar det om att man har det dåligt hemma, att man kanske blir slagen eller far illa på andra sätt. Då har vi fått en fråga på stan. Hej, jag heter Lana. Jag kommer från Palestina och jag är 12 år. Jag har en fråga till er. När får jag flytta hemifrån? Ja, alltså det är ju vanligt att man börjar fundera och kanske längta men också ibland oroa sig för det här med att flytta hemifrån. Men de allra flesta flyttar hemifrån efter gymnasiet. För att även om du blir myndig när du är 18 år så är dina föräldrar försörjningsskyldiga tills du har gått ut gymnasiet. Och det betyder ju att det är de som betalar, ska betala för mat och bostad och kläder och så. Ända tills du går ut gymnasiet. Och om man inte känner sig trygg hemma, vad gäller då? Om man känner sig otrygg eller rädd av olika anledningar hemma, då har man rätt att få hjälp. Och då är det socialtjänsten där man bor som är de som ska hjälpa. Och deras hjälp kan se olika ut. Det kan vara hjälp att prata med föräldrar eller på andra vis få hjälp. Men det kan ju också vara så att man faktiskt inte kan bo hemma för att man inte känner sig trygg eller inte är säker. Och då kan socialtjänsten hjälpa till att se till att man får bo kanske i ett familjehem eller ett annat boende. Då har vi en Facebook-fråga här. Från Mohammed. Hans frågar, jag är rädd för att jag ska vara homosexuell. Vad ska jag göra? Ja, Mohammed, det är ju en vanlig. Vi på BRIS får jätteofta frågan, eller pratar med barn och ungdomar om de här funderingarna kring vad man gillar och inte gillar. Om man gillar tjejer eller killar. Man bestämmer ju helt själv vad man gillar. Det måste man känna efter inifrån liksom. Men ibland kan man ju behöva fundera tillsammans med någon. För att det är svårt att veta vad man tycker helt enkelt. Och då brukar till exempel skolkuratorn eller ungdomsmottagningen vara bra ställen. Men man bestämmer helt själv om man vill berätta och när man vill berätta. Och om man nu är orolig för att man ska bli utsatt för någon våld, vad gör man då? Om man är rädd för att man ska bli utsatt för våld eller kränkningar på grund av sin sexuella läggning så har man rätt att få hjälp. För så ska det inte behöva vara. Alla har rätt att vara kära i vem man vill. Och om man är orolig så kan man vända sig till lite olika personer. Socialtjänsten är ju de som kan hjälpa till både i familjen men också på andra sätt om man är rädd för våld och kränkningar. Men man kan ju också få hjälp av samtalsstöd till exempel av ungdomsmottagningen eller skolkuratorn eller oss på BRIS. Då har vi en Facebook-fråga från Zara. Hon är 14 år gammal och frågar, får mina föräldrar reda på om jag pratar med skolkuratorn? Ja, vilken bra fråga och vanlig fråga. Det undrar jättemånga barn och ungdomar. Skolkuratorn har tystnadsplikt, vilket betyder att den personen inte får prata med någon annan om det som man pratar med skolkuratorn om.
Men det är ju också så att ens föräldrar, ens vårdnadshavare, är ju också ansvariga för att se till att man har det man behöver och få den hjälp man har rätt till. Men ibland är det ju så att skolkuratorer tycker att det är bra om föräldrar får veta om hur man mår och hur man har det för att man behöver mer hjälp. Och då brukar ju de föreslå att man tillsammans ska prata med föräldrarna. Och de allra flesta skolkuratorerna är ju vana med att prata om de här sakerna. Så då kan ni tillsammans bestämma hur dina föräldrar ska få veta. Skolkuratorn har också anmälningsplikt. Och det betyder att om det är så att du får illa hemma eller kanske att du skadar dig själv på sätt som inte blir bra, då ska skolkuratorn vända sig till socialtjänsten och anmäla sin oro för dig för att du ska få rätt hjälp. Då har vi en fråga från Ahmad på stan. Han är 12 år gammal. Hej, jag heter Ahmed. Jag är från Palestina. Jag är 12 år. Jag har en fråga. Min kompis är papperlös och han går i skolan. Alla barn har samma rättigheter i Sverige. För vi har ju barnkonventionen bland annat som säger det. Så ja, han får gå i skolan. Då har vi fått in en anonym fråga här på Facebook. Hej, mina föräldrar vill att jag ska gifta mig, men jag vill inte. Vad kan jag göra? Jag är 17 år. Vem man ska gifta sig med bestämmer man helt själv. Och det är både en mänsklig rättighet men också en lag i Sverige. Så ingen får tvinga dig att gifta dig med någon du inte vill. Men sen vet vi att många barn och ungdomar känner sig pressade eller tvingade till att ta beslut som de inte vill. Och då kan man få hjälp. Då är det viktigt att man pratar med någon som man litar på. Det kan ju vara någon annan vuxen utanför familjen eller kanske någon i skolan. Och då kan den personen sedan hjälpa en vidare. Socialtjänsten är de som ska hjälpa till när det blir så här. Man kan också ringa till BRIS och prata med oss. Då har vi en Facebook-fråga från Seidu. Han skriver: jag blir retad i skolan. Vad ska jag göra? Ja, det är ju vanligt att det händer att barn och ungdomar blir retade i skolan. Och man är i skolan varje dag och man måste gå i skolan. Och då ska man inte behöva bli retad där. Utan det är de vuxnas jobb att se till att hjälpa till att lösa konflikter och bråk mellan kompisar. Man kan ju själv såklart säga lägg av och sluta, det här känns inte okej för mig. Men hjälper inte det, då ska man alltid prata med en vuxen i skolan och säga att man behöver hjälp att lösa det här bråket och retet, för så ska det inte vara. Och hur är det om det är mobbning nu? Skolan är skyldig enligt lag att se till att man slipper mobbing. Man ska trivas och känna sig trygg i skolan. Det är vuxnas jobb att se till att det är så. Och då kan man prata med lärarna och berätta hur man känner och hur man har det. Och så ska de försöka hjälpa en att få stopp på den här mobbningen. Och det är ju rektorn som är så ytterst ansvarig på skolan att se till att alla ungdomar har det bra och att skolan följer skollagen. Så dit kan både du och dina föräldrar vända dig för att få hjälp. Okej, tack Anneli för alla dina kloka råd och jättebra svar. Då fortsätter vi prata om barn och deras rättigheter här med Eva, legitimerad psykolog som jobbar på Rädda Barnen. Hej Eva. Hej. Hej. Vad är Rädda Barnen för någonting? Rädda Barnen är en barnrättsorganisation och Rädda Barnen finns på över 120 länder. Vi arbetar för barns rättigheter när det gäller barn på flykt, barn och våld och mot barnfattigdom. Det som kan vara lite intressant att berätta om här är ju våra verksamheter i Sverige. Och vi har till exempel en stödlinje för barn och ungdomar, Save the Children Helpline. Och dit kan barn och ungdomar ringa och få stöd och hjälp på dari, på arabiska och på engelska. Men det händer också att föräldrar kan ringa om barn till vår stödlinje. Vi har också lokalföreningar som hjälper till med läxhjälp och språkstöd på olika sätt. Vi har en föräldratelefon som föräldrar kan ringa till andra föräldrar och få lite stöd och råd.
Vi har också en verksamhet som heter Centrum för barn och unga som finns på 4 platser i Sverige där också barn kan få stöd och även behandling. Kan du inte berätta lite om vad barnkonventionen är för någonting? Barnkonventionen kan man säga är mänskliga rättigheter för barn. Och den består av väldigt många artiklar som FN har beslutat. Men det viktigaste kanske är att alla barn har samma rättigheter oavsett om de har olika hudfärg eller religion eller kön. Och att alla beslut som tas för barn ska vara för barnets bästa. Alla barn har rätt till liv och utveckling och det betyder att alla barn har rätt till sjukvård och till utbildning. Alla barn har också rätt att komma till tals i viktiga frågor. Och det kan betyda till exempel om föräldrarna skiljer sig att man faktiskt beaktar barnets vilja när den ska bo någonstans i alla beslut. Så att barnkonventionen är väldigt viktig för att verkligen stärka barns rättigheter. Så varför behöver barn särskilda rättigheter? Det är för att värna barns rättigheter, för att det är väldigt lätt hänt att vuxnas behov eller vuxnas önskningar blir det som styr. Och här har man då verkligen för att stärka så att också alla barn har samma rättigheter oavsett vad vuxna tycker och tänker. Och det här gäller ju också riksdag, regering, alla myndigheter men självklart också föräldrar. Vad är det för skyldigheter då som föräldrarna har? Föräldrarna har skyldigheter att uppfostra sina barn i trygghet, att ta hand om dem på bästa sätt. Men också en ekonomisk försörjning. Det som är viktigt också att veta är att föräldrar får inte bestraffa sina barn fysiskt på något sätt i Sverige. Utan man måste se till att skydda barnen också från våld. Då har vi en Facebook-fråga här från Maria. Där hon skriver: Hej, jag blev slagen när jag var liten och hade gjort något dumt. Är det verkligen så farligt att bestraffa barn? Ja, det är faktiskt farligt att bestraffa barn. Därför att barn ska känna ett förtroende för sin förälder och det skadas det förtroendet. Och det finns många studier som visar att barn som har blivit utsatta för även lindrig så att säga, våld, men också psykiskt våld. Om man till exempel säger väldigt kränkande saker till barnet eller stänger in barn så skadar det också barn. Och det kan visa sig genom att barn får svårt att koncentrera sig i skolan. Den kan ha svårt med nära relationer, både kompisar men också förtroende för vuxna. Och också studier som visar långt upp i vuxen ålder att faktiskt vuxna kan bli sjuka på grund av att man haft våld i familjen. Och vad ska man göra om man misstänker att ett barn får illa? Det som man ska göra om man känner barnet eller vet vem barnet är så att säga, så kan man alltid prata med barnet och säga lite grann det man ser. Att jag känner en viss oro för dig och hur har du det hemma? Så att man kan börja faktiskt prata lite med barnet och våga fråga. Det är inte farligt att fråga barn. Du kan också prata lite mer med föräldrarna om du känner dig trygg med det. Och du kan alltid anmäla till socialtjänsten, att ringa socialtjänsten och säga att jag är orolig för det här barnet. Och det betyder inte att du har något bevis eller någonting, att du vet att barnet far illa. Men bara att du anmäler din oro gör att socialtjänsten sedan kan se om barnet faktiskt far illa eller inte. Och jag tror att det är jätteviktigt att vi vuxna på olika sätt vågar fråga barn och också vågar anmäla till socialtjänsten. För det finns väldigt många barn som far illa och som behöver stöd och hjälp. Finns det tillfällen när man inte ska ta kontakt med föräldrarna? Ja, alltså är man orolig för att det är våld eller övergrepp så ska man kanske vara lite försiktig med att prata med föräldrarna. För då kan det ibland bli värre för barnet. Då är det bättre att ta kontakt med socialtjänsten direkt. Och det som kan vara bra att veta också är att du kan prata med socialtjänsten anonymt. Men då är det viktigt att du inte säger ditt namn, för då är det inte anonymt, utan att du ringer till socialtjänsten och inte säger ditt namn. För det viktigaste är att ändå ta din oro vidare. Jag heter Gannet Kassai, jag kommer från Eritrea. Jag har bott i Sverige nästan 6 år. Jag är 40 år gammal.
kan socialen ta mina barn? Det är en väldigt bra fråga från dig, Gennet. Och det är ofta en oro för att socialtjänsten ganska lättvindigt tar barn. Och så är det inte, utan socialtjänsten gör allt för att först se till att barnet kan bo kvar i sin familj och också kan gå in med stöd på många olika sätt. Men om barnet far illa i familjen och man inte kan hitta rätt stöd och hjälp i barnets familj, då kan ibland barnet placeras. Och det kan ju också vara om barnet skadar sig själv för mycket eller skadar andra, så kan barnet behöva mer hjälp än vad familjen kan ge. Men det är inte så att man enkelt tar några barn i Sverige, vilket många ibland tror. Då har vi en Facebook-fråga här från Jolanda. Hon frågar: vem får vårdnaden över våra barn om vi skiljer oss? Det vanligaste när föräldrar skiljer sig, det är att man har en gemensam vårdnad. Och det betyder att båda föräldrarna är vårdnadshavare och har ansvar för barnet. Och att man sedan bestämmer hur barnet ska bo hos de olika föräldrarna. Man kan ha varannan vecka, man kan ha att någon har någon helg i månaden. Och det bästa för barnet är om föräldrarna kan komma överens själva. Gärna också att man pratar med barnet och lyssnar på barnets önskningar. Ibland händer det ju att föräldrarna inte kommer överens. Och då kan man vända sig till socialtjänsten och familjerätten för att få hjälp att faktiskt fastställa vårdnaden. Och hur blir det ifall man är orolig över att den andra föräldern har vårdnaden över barnet? Är det så att du är orolig när ditt barn är hos den andra föräldern, till exempel om du är orolig för våld eller att barnet inte får den vård som barnet behöver, då kan du vända dig till socialtjänsten. Och då behöver man göra en utredning kring den andra föräldern om det är så att du då söker en enskild vårdnad. Då har vi en till Facebook-fråga här från Yasser. Han frågar: hej, mitt barn har Downs syndrom. Kan vi få hjälp? Ja, har man barn med Downs syndrom så ska man få hjälp. Och du kan vända dig till exempel till barnavårdscentralen, du kan vända dig till vårdcentralen eller socialtjänsten. Och det finns en hel del insatser för just när du har ett barn med Downs syndrom. Men också andra funktionsnedsättningar eller barn som har svårare sjukdomar. Så det är viktigt att verkligen söka hjälp när du har ett barn med extra behov. Tack Eva för att du har svarat på alla våra frågor. Och tack för att ni tittade. Vi ses igen. Ha det bra.